Nu. Välkommen till Norrbygården, mitt andra hem. Häng med här. Här inne så kan man sitta och sitta på soffan och fika, lyssna på musik. Här är det alltid kul att vara. För här kan man köra pingis. Och så kan man köra pingis där. Här kan man ofta ha fester. Så häng med här. Så kan jag visa hur toan ser ut. Man får en favorit. Här är fiskarna. Vilken är ni sugna på att anmäla er till Talangen på? Nej. Kom med. Här är det. Här gör man mycket saker. Här gör man mat till exempel. Och här. I verkliga fall så kan de sitta där i den där stolen. Men just nu är han sjuk så synd, vem är Bliad. Här kör man bliad. Det är ganska kul att spela bliad. Rätt så kul. Snyggt där, vännen. Och här spelar man lite. Men det är bra. Japp. Och de här är de två tjejerna här. Och byrummet som vi ska in till. Här kan man ligga också. Och här är biorummet. Här allting är snyggt och fint. Här tittar man på TV. Och spelar Xbox. PS3. Och fina utsikter. Fina utsikter. Vänta. Tada! Och det mest stolta här är mitt andra hem. Min favoritstol att sitta på. Den här är rätt så skön. Här och se att mitt andra hem. Det är mycket att göra här. Det springer runt i kringman för här är bra. Och här är det musik. Här sitter en kille som heter Alex. Va? Max H. Förlåt mig, jag tog lite fel på världen. Men här kan man se kartan hur stor Norrbygården är. Här är det lärarrummet. Så här ser det ut. Och nu kan vi dra. Och här. Här måste man bara ha en favorit på det här. Här sover han. Men här. Det är skönt. Min bästa plats att sitta och stå. Häng med här. Mest av allt världen. Olika spel som MV3. Vilken spel man vill. Det är ingen lag att man måste vara 18 för att spela. Och den där skylten är riktigt. Och han
är en grym kille. Och vi ska ner till bollhallen. Hej då allihopa som tittar. Det här är mitt andra hem. Min nära och kära. Hej då. Kom hit efter skolan varje dag.